Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Idag ska vi öppna Lush 12 dagars adventskalender. Och den här har jag fått hemskickad ifrån Lush. Just nu så finns både den här och 24 dagars att beställa, men de skickas inte förrän i december för att hålla fräschheten. För att alla Lush grejer är ju färsktillverkade liksom och har ett bäst före datum. Men den går att köpa idag hos Lush. Och den ser ut så här på insidan och det är en 12 dagars adventskalender som sagt. Och det kommer också 24 dagars, den var inte riktigt färdig i produktionen än för PR-utskick. Så, de kommer. Och de här är inte riktigt lika exklusiva som de har varit tidigare, där vi har fått extremt få till Sverige, utan det är lite större chans i år att få tag i en adventskalender om man är sugen på den. Lush är superkul. Tyvärr har inte jag ett badrum. Jo, ett badrum har jag, men inte ett badkar just nu. Så jag använder inte så mycket av Lush badgrejer, men min systerdotter, hon är en jäkel på att bada, så hon brukar älska att få badbomberna för mig. Sen fick jag en liten lapp i den här, för som sagt, jag fick den här ifrån ifrån Lush, och det kommer jag få 24 dagars kalendern också. Och det är nämligen så att Lush har en app, och nu när jag öppnar den här då så vet ju inte jag vad det är i den här. Och då kan man fota den här i appen, så här ser ni då, så kan man lägga den här i cirkeln liksom. Så kommer den att berätta exakt vad det är för någonting, så jag tänkte att vi skulle testa den featuren, för jag, när vi öppnade kalendern förra året, ni som vet, ni vet, så blev det lite kaos. Jag bara, jaha, den här luktar gott, jag kunde inte säga så jättemycket mer liksom, eftersom jag inte känner igen alla julprodukterna. Men nu börjar vi öppna lucka nummer 1 i 12 kalendern. Åh nej, okej, okay. Jag får definitivt öppna den, ni vet, liggande, annars kommer de här puffarna. Och de här för övrigt är gjort i majs eller något, så de här kan ni spola ner i toan eller lösa upp i vatten liksom. Nu ska vi se här, okej, det här kommer bli katastrof. Vad ska jag göra av de här då för att plocka upp produkterna? Jag får lägga dem här på bordet framför mig. I första så har vi, i första, gud, jag får plocka ut de här en och en. I första så har vi en av deras shower gels och det är deras Jolly. Det här är deras Have a Holly Jolly Hot Shower with cinnamon, invigorating cloves and a dash of uplifting orange juice. Jag pratade faktiskt om i förra videon som jag precis har spelat in med Glossybox, som borde finnas här på kanalen, att apelsin är inte min favoritdoft, men den här luktar faktiskt jättegott. Så det är Jolly Shower Gel och det är 100 gram, så den är ganska stor, det är inte deras minsta storlek, men den är inte enorm, men de här är väldigt, väldigt dryga. Så skoj. Undrar om jag ska lägga tillbaka de här små packing peanutsen här, annars kommer ju mitt bord att vara fullt. I lucka nummer 2 då, som sagt, jag kan tyvärr inte hålla upp den här medan jag gör det då. Åh nej, fler. Alltså det är jättebra att de har de här packing peanutsen, för att det är, alltså att det inte är plast eller papper är ju jättebra. För som sagt, de här är bara att köra ner i vatten. Det här är Lime Bounty Body Butter, den här har jag haft tidigare. Älskar, jag tycker att den är ljuvlig, verkligen. Och om ni, den videon har nog inte, nej, den videon har inte kommit än på kanalen, men jag har precis spelat in en empties. Och då har jag faktiskt tagit slut på precis den här Lime Bounty, jag tycker jättemycket om den. Och det här är deras 45 gram burk, alltså deras lilla burk. Supertrevlig produkt. Sedan är det lucka nummer 3. Vi har en lip scrub! Och det här är en av deras juldofter tror jag. Det här är Golden Pineapple Lip Scrub. Golden Castor Sugar, Pineapple Powder and a Touch of Warm Ginger. Jag har, jag sa det i den videon också med Emtis, den kommer, att jag har också tagit slut på en eller två såna här. Nej, den andra är nog strax slut. Och de här är så härliga. Lip scrubsen från Lush är, de är väldigt goda att äta också, fast jag är inte det. Det är inget bra för er. Kul! Jag trodde nästan att det skulle vara badbomber i den här, så jag är lite positivt överraskad. Det är lucka nummer 4. Här har vi massa sån här. Hallå? Det är någonting rosa. Här är nog en. Åh, luktar så gott. Det är en peppermint cane, vad heter det? Pineapple tänkte jag säga nu bara för det. Nu ska jag testa den här nu då. Och se om den är smart nog. Jag kanske måste hålla, eller? I don't know. Nu så! Nej. Vesuvio kom upp. Sök igen. Vänta, om jag lägger ner den då. Jag ska se här om jag kan få det här att funka. Jo, nu!
Den såg nog bara inte så bra för ljuset. Det står att det är Candy Cane badskum. Så det här är alltså ett badskum och inte en badbomb. Åh, den luktar så jävla gott. Peppermint. Älskar. Gud vad roligt. Luktar precis som polkagris. Och I guess that's the point. Okej, vi får se ifall vi behöver använda appen igen. Det behöver vi säkert. Smidigt att det funkar. Alltså det är väl en skön. Oj, här är. Här är. Going naked is better. Det står en liten lapp här i, men jag ska inte röra den. Den här kommer inte ens gå upp i det här hålet. Jo då. Oh my god, look at it. Det här måste vara en badbomb. Den här luktar helt fantastiskt magiskt. Vi testar med appen igen. Och ser om vi kan bli klokare. Nej. Tvål. Nej. Jag sätter ner den igen. Det verkade ju funka sist. Så ska vi se. Den luktar helt ljuvligt bra. Det här är ju givetvis lite smidigare. Det här är Orange Pop Badbomb. Står det i appen. Alltså det luktar helt fantastiskt gott. Det här är samma sak här. Det här är ju en apelsin. Men den luktar så jävla gött ba. Den här, I love it already. Jag vet. Precis. Vem som kommer gilla den. Lucka nummer 6 och då är vi halvvägs igenom. Där har vi en till bad shower gel tror jag. Åh, det är jognog. Den här luktar så gott. Det här är alltså, den här har jag haft många gånger. Den är skimrig men den är helt plastfri så att ni behöver inte oroa över det. Och det här är liksom, det är bara sweet och spicy, det är allt som står, men det här luktar typ karamelliserat något. Helt fantastiskt gott. Jag älskar jognog. Jag tycker att det är den en av de bästa. Min absoluta favoritdoft är ju den rosa Snow Fairy som är jättesöt. Men den här är inte långt efter. Älskar jognog. Lucka nummer 7. Ska vi se här. Det är någon typ av badbomb, glittrigt tvål kanske. Åh! Det är Golden Pear. Det kan jag säga utan. Jag ska ändå söka ifall att jag har fel. Jag antar att det här är en tvål. Men jag lägger ner den igen. Det här är Golden Pear. Gissar jag. På. Nej. Kom igen appen. Jag vet inte vad du vill. Alltså tanken är ju jättesmart. Speciellt när man får typ presenter och så. Från Lush. The Great Wave. Tvekmacka hörni. Tvekmacka. Vi testar den. Gud eller jag är glittrig. Guldig. Men jag vet ju redan att det här är Golden Pear. Nej. Jag skiter i det. Okej, ett sista försök. Förlåt. Jag vill bara att det ska funka för jag vill kunna berätta för er exakt. Alltså jag är så glittrig. Ser ni det här på min hand eller? Det här ser ut som ett marsvin liksom. I bild. Nej, jag skiter i det. Det är The Great Wave kom upp igen. Det här är Golden Pear. Och jag är ganska säker på att det här är tvålen. Det känns som en tvål och jag är så glittrig nu. Så super excited. Den där är stor chans att jag sparar själv för att jag gillar ju verkligen hård tvål. Lucka nummer 8. We have a bath bomb. Nu ska vi se här. Om jag kan få upp det. Det kan jag inte. Se här. Jo då. Åh. De här är så jävla enorma ifrån Lush. Mer glitter. Åh. Det här är en badbomb. Det är en liten jul. Någonting. Vad heter det? Stjärna. Nej. En sån blomma ni vet. Mistel kanske. Nu ska vi se här vet ni, om appen rör ut den här gången. Men det här är definitivt en, ja, det är ett en badbomb. Fantastiskt gott luktar den, jag kan inte beskriva doften. I'm so glittery, tur att jag har mjukisbyxor på mig under den här klänningen som jag kan ta av mig på. I lucka nummer 9 så är det mer packing peanuts. Det är en soap. Och vilken är det? Åh, vad fin. Det här är den typen av doft. Den här påminner mig jättemycket utan att veta vad den här heter. Om ni vet kroppssprayerna i avokado. Den heter inte fan vet jag. Jag vet inte vad den heter. Avokado någonting. Så gud, jag har den i alla fall i spray. Det här är i alla fall Baked Alaska. Gud, alltså den luktar helt vansinnigt gott. Undrar om den här finns i fler typer av produkter. Jag älskar den doften. Super så här fräsch, söt, superfräsch citrus som typ lime. Lucka nummer 10. Vad ska vi se här? Det är inte så ofta min telefon får vara med i de här videorna.
Här har vi något igen. Nu ska vi se här. Oj, vad är det för något? Åh fy, vad är det för något? Åh! Alltså allting kan inte passa allting i doftväg. Det tror jag att ni är med på alltså. Baked Alaska tog den direkt. Det här är en bubbelbit. Jag vet inte riktigt vad bubbelbitar är. Är det verkligen, stämmer det verkligen att det här är en bubbelbit? På baksidan av den här kalendern så står det också vad som är i. Jo, det står att det här är en bubbelbit. Om jag nu ska tro på appen då. Men jag har svårt att tro att det här är den. Den luktar i alla fall inte gott. Den luktar inte kryddigt kanske, men jag ska se här. Nu kanske jag spoilar för mig själv. Cinnamon Roll Bubble Bar var det där. Jag ska se om jag kan hitta vad det där var som jag öppnade för. Jo, Golden Pineapple, ja. Golden Pear. Nej! Päronet var en body scrub, inte en tvål. Det är därför den känns lite tvålig i konsistensen. Det är som skrubb till kroppen. Ah, see? Vi ska dubbelkolla mot baksidan. Vi tar de här två sista luckorna också då. I den här så är det en... Is it a snowman? I think it's a snowman. Åh! Åh! Fräsch! Jag antar att det här också är någon typ av bubbelbad eller badbomb. Jag ska öppna baksidan. Jag vill inte hålla den för mycket för jag är rädd att ta sönder dem lite grann. Men jättefin! Liten snowman. Jag ska vända på den här strax. Vi kör bara lucka nummer 12 också. Och där i har vi... Nej, den har gått sönder! Ah, ja. Det kanske var mitt fel. Den här satt här i. Det här är North Pole står det på den här. Oh my god, that's the cutest. Jag ska läsa på baksidan vad det är så slipper jag läsa nu när jag har öppnat hela. Men alltså wow, luktar också jättegott. Ni kommer ju få se här nu i slutet en sammanfattning och jag ska zooma in på dem extra länge så att ni får se exakt vad det är i. Jag ska bara vända och stänga den här så att den här packing peanutsen inte åker ut över hela mitt golv. Okej, Yognog Shower Gel, Baked Alaska Soap, vad vi är överens om. Candy Cane Reusable Bubble Bar, så det här är alltså en som du kan använda flera gånger i badet, inte engångs liksom. Orange Pop Bath Bomb var den här jättefina från början. Cinnamon Roll Bubble Bar, det är klart att det är en sån så. Men jag tyckte inte alls att den luktade gott. Blö. Lime Bounty Body Butter, det var ju lilla burken. Läppskrubben, ja, var vi överens om. North Pole är också en bubble bar. Och det... Den är ju jättegullig verkligen. Sen har vi Bath Bomb. Snömannen var en badbomb. Golden Pear Body Scrub. Jolly Shower Gel och Bath Bomb. Den här Golden Pudding. Jag kanske inte sa vad den hette, men ja. Okej, för att vara... Jag ska knyta igen den här helt medan jag pratar. För att vara en... 12 luckors adventskalender, vilket kan vara mer än tillräckligt om man är badfantast. Man kanske inte vill ha 24 grejer. Oj, vad mycket sånt här grej du har här på. Spelar ingen roll. Så tror jag verkligen att man skulle tycka om de här. Jag tycker storlekarna är bra. Jag tycker att det här är riktigt bra. Alltså Lush badgrejer är inte jättebilliga utan det är en lyxgrej för mig. Med det sagt så tycker jag att det är någonting som man verkligen ska unna sig. Så gillar du att bada så tror jag att det här är ett jättebra alternativ. Det ska bli jättekul att se hur 24 luckors adventskalender ser ut. Så hoppas att ni gillar den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen i min nästa video.